Ja, idag ska vi skjuta 338 lopp av Magnum. Planen idag var ju att skjuta lite längre håll, men då vädret har jäckat oss så har vi inga isar eller någonting att köra ut målmaterial på. Så att vi kommer skjuta på, kan det vara strax under 600 och sånt där. Jag ska kolla. Jag har satt ut både papp och plåt. Ja, 620. Och det här är ju ny bössa för mig, så jag har jättedålig koll och jättedålig koll på kalibern också. Vi ska kolla i Strelok. Den ska vara 860 med 300 grains skenar. Jag kollar när jag nollade. Och ska jag vara ärlig så nollning, jag har skött grupper med den, så jag har inte riktigt koll på att den är nollad på 100 meter. Men alltså jag tror att jag är ganska, ja, jag tror jag ska vara ganska rätt. Vad sa jag då? Jag sa 620 meter, done, calculate, upp 41. Det är lätt mycket. Varför står det där? Ja. Ah, ja. Jag kände rent spontant att det lät, kändes mycket. Men vind, jag sätter noll. Kanske går lite på nordligt, så jag kanske håller lite. Det är två klick. 41, left in. Vi provar så får vi se. Så. Kan ta hit kameran så får ni kolla in läget. Ja, det är jättesvårt att filma, men det vi skjuter med i alla fall, det är ju ett Pierce-lås. Som ser ut så, och den sitter ju då i ett AI-chassi. Så får se, och sen här flyttar jag över, jag har ju snabbfäste på mina spur. Så jag flyttar över kikaren från min 6XE. Och jag kör ju även med, vad heter det, camera mount på kikaren. Så förhoppningsvis så kan jag filma genom kikaren. Så såg det ut, det är ju värdelösa ljusförhållanden idag. Det blir som aldrig dagsljus den här årstiden. Men vi gör ett försök. Målen som vi skjuter på, ska se med zoomar. De är där mot udden. Där finns ett papper som jag tänkte jag skulle skjuta en grupp på sen. Och så finns det en plåt där till höger. Som jag hoppas. ...620 meter. Men vi ska se om jag får igång både labbradarn och kameran. Så nu är vi bara dra någon smäll och se vad som händer. Och jag ligger som ett arsel. Då kör vi. Så håller jag i grejerna. Jag tappar den. Fick den ovanför. Det var en tydlig trace.
Nu tog det. Ja, vad höll jag då? Höll under kant. Ja. Jag sänker 3. Som sagt var, nollan är inte riktigt safe. Då håller jag mitt i. Jag håller något vänster. Vänta. Öppna slutstycke. Bakkappan här är inte perfekt. Känner. Jag tappar lite i rekyl. Kanske höja här lite grann också. Så. Ska vi se. Nu känns det bättre. Preloada lite grann. Hålla i utan far. Man får nästan. Man måste hålla stadigt i en sån här påk. Jajamän. Sådär, ska vi skjuta lite på papp. Om jag kommer ner. Räck på den. Ja, jag lyckas ändå ligga ganska rakt bakom bössan. Det var en dålig fläck jag gjorde. Jag ser den inte. Nu går det att följa tracer. Den drev lite till höger i rekyl. Bössan alltså. Varm, men alltså det går ju att hålla i den. Undrar vad jag haft för ES, det går ju att kolla. Problemet med den här scope. En dag som denna då det är värdelösa ljusförhållanden så blir det ju inte bättre. För det sitter ju en genomskinlig spegel här som man ska se dem. Och den tar ju faktiskt ganska mycket ljus så att det blir ju något svårare. Så jag kanske tar den i värme. iPhone och kyla är ju inte sådär, joho. Så nu blir det en bit skoter och så blir det även en bit promenad. Ska jag bara hitta min mössa. Sådär. Då har vi bara markera. Då ska vi gå på det igen. Man kan ju aldrig sluta imponeras över de här hylsorna. Det är ju stora saker och patroner framförallt. Det är ju en svårskjuten kaliber och man blir fort påmind om man inte ligger rakt bakom bössan och kan följa tracen. Det är lätt att tappa mål i kikaren. Men jag tror det här är en bra träning även sen för XC-skyttet som man kan tycka så är nästan rekylfri. Just det här att det kommer påverka alltid att man
att man ligger rätt. Nu går inte att ligga rakt bakom vapnet i och med att jag har en vägg här. Men man får ligga så här och överkompensera. Och det sa jag nu i rekylen att jag varit nog lite krokig för att det ville på komma åt höger i rekylen. När rekylen var klar så låg jag 2-3 meter höger om plåten. Jag ska försöka gå tillbaka nu. Jag ville inte ändra under skyttet utan jag fortsatte att skjuta så. Men, och sen, jag kommer lite högt här bak tycker jag för att det ska vara riktigt bekvämt. Men jag vill ha benstöden rakt ner så att jag inte får någon resning i rekylen. Bronor ska vara ganska stadig men jag vill ha dem ganska rakt ner och så försöka preloada lite grann. Och så verkligen inte glömma att hålla i pistolgreppet och sätta den hårt i axeln. Redan från början och vara konsekvent och inte glömma bort hela tiden att göra om det efter varje skott. Då ska vi se om vi kan tajta ihop det här för jag tror jag har sett att bössan skjuter bra på 100 meter så, och det är ju en bra grupp måste jag säga. Det var väl någon flyer där men jag tror vi kan nypa ihop det här om vi koncentrerar oss och nu har jag en bättre punkt att sikta på också. Så 5 skott i loppet. Så vi gör en ny serie här ska vi se vad vi får för farter. Nu är den ju kall igen. Jag försöker hålla kvar huvudet i samma position. Just det, jag ska kompensera lite grann. Så att den slår åt höger. Jag flyttar höften lite åt höger. Ska vi se om det vrider bössan lika mycket. Ska jag krama. Det var fint jag låg kvar. Ja, nu vill den på driva lite åt höger ändå. Perfekt rekylupptag. Sen märker jag det att för mig i alla fall är det viktigt att ligga kvar genom tryckpunkten och inte hasta och kasta in en ny patron. Perfekt. Jag är nästan mer nöjd om skyttet går bra än att det missar. Att jag sköter. Såg ni den rekylupptagningen? Tänk på att det är 300 grain skenar. 860. Det sänkte 0,5 i rekylen. Jag ska prova att hålla mitt i på plåten får vi se. Jag tycker med att det är mer vind nu så att det är säkert högre läge på gruppen. Det är jävla svårt att se plåten, givetvis att den är vit och det är snö men... Visst är den där. Jajamän. Låg träff va? Vad kan vi säga? Håller jag på med. 7 skott ES5.
Det är väl nice. Fett nice. Som det heter nu för. Så. In i värmen med den. Och den. Ja, då är vi på väg. Allt går väldigt jobbigt när det inte finns isar som duger till någonting. Det här är ett väldigt konstigt år. Jag vet inte vad det är för datum, men det är väl... Jag får säga snart Lucia. Om några dagar gissar. Och ni ser, det är ju... Den här isen håller ingenting. Det här är bara flövatten. Jag skulle tro att den är 2-3 cm bara. Så att... Jag törs ju inte köra hit med skoter. Ja, då kan jag köra landkallen här, men jag orkar inte ängla. Det är inte så himla långt att gå. Ja, jag hade lite strul med kameran. Så det försvann lite från tavlan. Men så här gick det i alla fall. Jag sköt ju första gruppen. Det är alltså de övre. Här uppe. Och sen. Sen sköt jag. Men det var de tre. Och så var det två här i fyrkanten. Första gruppen. Och andra gruppen var det. De här två. Och så var det. Tre här inne. Så att spridningen är lite kanske. Väl än. Det är ju. Vad är det där då? 25. 25 kanske, 30. Och sånt. Det känns som att det ska gå knyta ihop det lite till. Kan hända att inte skjuta från trall kan dra ihop lite höjdspridning. Jag hade ju bra ES sista 7 skottserien jag sköt. Jag sköt ju på plåt också. Låg den på 5, så jag kan inte klaga på det. Det är mindre än ett klick det, tror jag, om jag minns för rätt. Så ja. Får prova mer, men för dagen så är det slut ljus ute, så att det är jättesvårt att skjuta, men det är bara testa mera, men helt okej skjuten ju i alla fall.